Välkommen till Sveb TV och ytterligare ett program i den serie vi kallar Fjärde statsmakten. Jag heter Mikael Wilgert. Vi ska kommentera vad som händer inom medierna och vi ska kommentera makthavarna. Och med här i studion för att göra det har jag vår vetenskapliga och politiska kommentator Lars Bern. Välkommen! Tack. Ja, vi har ju talat mycket om hållbarhet och hållbara fonder i tidigare program och vi har tidigare också refererat till en undersökning som Dagens Industri har gjort som visade faktiskt att de hållbara fonderna, de var inte särskilt hållbara när det gällde ekonomin utan de presterade genomgående ganska dåligt. Men det som händer nu, vi tänkte ta några korta nyheter först här i det här programmet och Lars Bern kommer kommentera dem. Och sen ska vi tala om Greta i New York. Jag ska också säga det, vi får väldigt mycket mejl och det är vi tacksamma för det ger oss massvis av bra uppslag. Och vi får väldigt mycket videos, det är svårt att hinna se videos tyvärr, det är faktiskt en svårighet. Men vi ser så mycket som vi hinner. Däremot hinner vi som regel aldrig kommentera mejl och ibland kanske det vi hinner svara på någonting, men det är faktiskt en stor svårighet att hinna med utan vi prioriterar programmen. Men vi tackar för alla uppslag som vi får. Och vi tänkte börja med att kommentera några saker som har förekommit i medierna den sista tiden. Och en sak som har diskuterats i Dagens Industri och det är från den 24 september. Då säger man att kapitaljättarna, de ska ingå en allians för klimatet. Och det gäller då Folksam, AMF och Alecta som lovar att ställa om sina portföljer för att möta 1,5-gradersmålet. Lars Bern, vad säger du om det här? Ja, det är ju fullständigt hårresande att man överger det som borde vara den självklara utgångspunkten för alla placeringsfonder där man förvaltar andras pengar. Att förvaltningen ska givetvis sikta in sig på bästa möjliga avkastning för spararna. Så att, och det här är ju pensionssparare, det handlar om människors möjlighet att försörja sig på gamla dagar. Jag har tidigare sagt att detta att lägga in politiska värderingar i det här, det är fullständigt livsfarligt. Om jag hade pengar i en fond som ansluter sig till en sån här sak så skulle jag omedelbart ta ut pengarna. Och mitt råd till er som har pensionssparade pengar, det är att undvik fonder eftersom vi ser en snabbt ökande politisering utav placeringsfilosofin i de här fonderna. Och skaffa er istället en bild över aktiemarknaden och placera era sparslantar i företag som är stabila och ger en god avkastning. Så säkrar ni er utkomst på gamla dagar. Det är mitt absoluta råd. Och jag skulle aldrig drömma om idag att placera pengar i en fond där det sitter människor som ska vara politiskt korrekta och bestämma hur mina pengar ska förvaltas. Sen ska ni veta det att det här så kallade hållbarhetsarbetet i företagen, det är ju bara plakatpolitik. För det där arbetet påverkar överhuvudtaget inte koldioxidutsläppen i världen. Vi har under hela denna period på snart 50 år när det har bedrivits hysterisk miljö- och klimatpropaganda med FN i centrum. Under hela den perioden har vi inte sett den minsta tillstymmelse till påverkan på utsläppen av växthusgaser. Inte den minsta tillstymmelse. Och det visar att det här är bara en agendasatt plakatpolitik för att skaffa sig politisk makt. Har inte dugg med goda placeringar att göra. Om jag ska placera i ett företag med hållbarhetsargument, så det första jag skulle titta på då, det är inte vad de säger om klimatet, utan det är hur de förvaltar sin personal. Hur de ser till att de har en frisk personal. Jag upprepar vad jag sagt tidigare. Det dör 40 miljoner människor varje år i förtid på grund av ämnesomsättningssjukdomar som diabetes, cancer, hjärt-kärlsjukdomar och Alzheimer.
och övermedicinering. Och detta har ingen som helst uppmärksamhet. Det dör netto inte en enda människa i förtid på grund av klimatförändringar. Det tänkte jag vi kunde komma tillbaka till. Ja. För det är ju någonting som Greta tar upp på ett ganska kraftfullt sätt. En sak som man borde reflektera över är också, om man nu har en fond, de säger ju här att tillsammans med de schweiziska bolagen som också ska göra så här, så är det 2400 miljarder dollar. Det är ofantliga summor. Ja. Det är ju mer än hela Sveriges BNP. Och när de då går ut och ska slumpa bort bolag, för det är klart att om tillräckligt många gör så här så faller ju priserna på de här oljebolagen. Ja. Och hur förhindrar man korruption? Och samma när de går ut och ska köpa bolag. Ja. Och då kom det ju en sån här information här för inte så länge sedan att grundaren av Northvolt, en av hans kompisar, skulle dra igång ett bolag där de skulle göra foder för kor som skulle göra att de inte fick samma metanutsläpp. Och det borde ju vara ett bolag som de här fonderna blir intresserade av. Men hur ska man tro att det kommer ge avkastning? Jag menar... Komplett vansinne igen. Det som är problemet med våra kor och vår livsmedelsproduktion, det är just att vi föder upp våra köttdjur på en mat som inte är deras naturliga, utan de blir sjuka och kvaliteten på köttet blir dåligt. Och vi får ett nettoutsläpp av växthusgaser. Om man föder upp kor på deras naturliga sätt, att de får gå ut och beta, de får äta naturligt ensilage, och om man tillsätter inte en massa kraftfoder och andra konstigheter, så lever de i total balans med ekosystemet och bidrar inte alls till utsläppen av växthusgaser. Så där är komplett vansinne. Men det visar, det här är alltså typexempel du tar upp, därför att det här öppnar för korruption. De här människorna som håller på med det här, de är kompisar, och de som finns i finansföretag kommer då ta era sparpengar och placera i kompisarnas idiotiska företagsidéer. Och sen kommer det hela givetvis så småningom att haverera och bli värdelöst. Samtidigt som oljeinvesteringarna ökar i värde. Och de här företagen man går ur, de kommer ju andra som inte har de här hang-upsen på klimatet. De kommer ju köpa de här företagen och göra kanonaffärer. Och det är inte så att vi är speciellt förtjusta i olja, men vi måste se på fakta, och oljeförbrukningen ökar 1% om året ungefär. Jag menar, det finns ju inga som helst tecken i dagens värld på en minskad efterfrågan på fossila bränslen, trots denna enorma debatt vi har haft i västvärlden. Och observera att Tyskland, som det land som har satsat absolut mest på så kallad hållbar energi, har inte minskat sina koldioxidutsläpp alls, och det har inte heller Sverige gjort, utan de har gått upp under senare år. Så det här är bara plakatpolitik, och det handlar inte egentligen alls om klimat eller koldioxid, utan det här handlar om makt och att kunna beskatta vanliga människor hårdare. Det kom en artikel i Svenska Dagbladet den 23 september, och där sa man det att FN har 600 miljarder placerade i fossila bränsleföretag. Ja, självklart. Och det var också 1000 yngre tjänstemän i FN som skrev ett brev till FN-ledningen och påpekade att om FN ska ha någon som helst trovärdighet i klimatarbetet, så borde FN-tjänstemännen föregå med gott exempel och sluta flyga i lyxklass och bo på 5-stjärniga lyxhotell när de är ute och reser. För de är jämt ute och reser. Men det finns inte tillstymmelse till den efterlevnaden. Och vi ser också att de här miljardärerna, de goda miljardärerna som går i spetsen för den här klimathysterin, de fortsätter att flyga med sina private jet, och de fortsätter att använda sina lyxyachter, och de lämnar ett enormt carbon footprint. För det här gäller inte dem, utan det gäller bara vanliga människor, och att inskränka vanliga människors möjlighet att leva ett bra liv. Och samtidigt kunna beskatta dem väldigt hårt. För de rikaste människorna, de kan man inte längre beskatta på grund av globaliseringen.
Och vi talade vid ett tidigare tillfälle med Isabella Lövins pressekreterare och han förklarade då att hon måste flyga i business class för att hon jobbar så hårt när hon är ute och flyger. En annan intressant sak. En annan intressant sak är ju att Telge Energi som tidigare var ett sånt där uppstickarbolag och Google, de klimatstrejkar idag. De uppmanar sin personal att klimatstrejka och det här är ju exempel på mejl som vi har fått från er tittare. Ja, alltså återigen, det är fullständigt hårresande. Om man har en anställning i ett sånt här godhetsföretag, då påtvingas man en politisk uppfattning av sin arbetsgivare. Jag har aldrig varit med om att det har hänt tidigare. Det måste jag säga. Det här är fullständigt unikt. Man kan alltså inte man får alltså tänka sig för som tusan om man tar en anställning idag i ett företag så att man inte blir persona non grata i det företag på grund av att man inte delar deras politiska åsikter. Mm. Det var väl en ganska hård barriär så att säga. Man respekterade de anställdas åsikter. Ja. Det var ingenting som man skulle ta ställning till som arbetstagare. Nej, absolut inte. Detta att man liksom driver en politisk agenda från ett företag på det här sättet och tvingar in sin personal i det. Det är fullständigt hårresande. Nordea, de går vidare. Vi har tidigare talat om att Nordea har ju personal som är anställda bara för att jobba med de här hållbarhetsfrågorna och det gäller då deras fonder och det här är ytterligare en person som måste ha lön och det kan man ganska snabbt ana att de lönepengarna då tas ju då ur de här fonderna. Och nu säger de så här att bolag som de har 18 till 24 månader på sig att aktivt börja investera inom och satsa på hållbarhet. Annars så kan de hamna på obestånd. För det första, så hur definierar man hållbarhet? Jag menar, det finns ju 1000 definitioner på vad som är hållbart. Det beror på vilka värderingar man har. Sen kunde man kanske tycka att en ekonomisk fond som ska vara hållbar, där borde placeringen vara hållbar i kronor och ören. Det borde ju vara första hållbarhetskravet. Men det är ingen av de här som talar om hållbarhet som även säger att pengarna ska finnas kvar. Om vi ändå pratar pengar så Andreas Cervenka som faktiskt ofta har väldigt intressanta artiklar, han berättade i Dagens Industri den 24 september att en eftermiddag, och det här var den 16 september, en måndag eftermiddag före stängning, så helt plötsligt så hickade räntan till och den studsade upp emot 10% i den här interna låneräntan mellan banker. Han menar att det här är ett förskalv som visar att marknaden är sårbar. Vad tänker du om det? Alltså, marknaden vågade inte gå ut och svara på det här. Och Cervenka sa att det här var ett förskalv och jag håller med honom, det är ett förskalv. För det visar på en begynnande instabilitet i hela det här systemet mellan bankerna. Och det här är ju väldigt allvarligt eftersom vi ju vet att bankerna, de lånar ut pengar som inte finns. De erbjuder alltså krediter till en avgift. Och hela det systemet, för att det ska vara stabilt så måste det finnas ett clearingsystem mellan bankerna. Och om när någon vill sälja det inte finns någon köpare eller när någon vill köpa det inte finns någon säljare, så är det ett tecken på att systemet är på väg att bli instabilt. Ja, i det här fallet gick det så att Federal Reserve var tvungna att pumpa ut flera $100 miljarder för att undvika en akut likviditetskris då mellan de här bankerna. Och samma sak, ECB pumpar ut pengar, det är 200 miljarder i månaden som går ut, och en sak som de ska göra är att de ska låna ut pengar till företag till minusränta. Och det är ju väldigt märkligt att det här med minusräntor, och det har vi talat om tidigare, att en tolkning av det är ju faktiskt att de alternativa placeringarna upplevs så pass osäkra så att få tillbaka sina pengar i en framtid, trots att man får tillbaka inte hela beloppet, kan upplevas säkrare än att köpa aktier och fastigheter. Man får betalt för att skuldsätta sig helt enkelt. Och här har vi ju då hela globaliseringen bygger bland annat på ökad skuldsättning så att bankerna får större makt.
Ju mer företagen är skyldiga, ju större inflytande har ju bankerna och de som sitter i bankernas styrelse över företagens skötsel. Och detsamma gäller ju givetvis alla andra som lånar. Vi har en lördagsintervju här som är någon vecka gammal med Klaus Bernpaintner som redogör för det ekonomiska systemet som är väldigt intressant för de av er som är intresserade av den typen av frågor. En annan sak som har varit stor i medierna den sista tiden, det är ju brottsligheten. Och här säger man då att företagen börjar lida stora problem. Att företag klarar inte av att garantera de anställdas säkerhet. Det är ligor som kommer in i butiker och plockar för sig det de vill ha och de anställda de tvingas stå och titta på. Och det är en ökande kostnad och framförallt en mental fråga som är väldigt obehaglig för de anställda. Ja, om inte jag missuppfattade informationen så rör det sig om 55 miljarder kronor per år som företagen förlorar på kriminaliteten. Det är alltså mer än Sverige lägger ner på försvaret som går till kriminaliteten. Och nu har då vd för Svenskt Näringsliv varit ute och framhållit detta för politikerna att situationen är på väg att bli ohållbar och det skrämmer bort utländska företag från Sverige och det skrämmer människor som bor i det här landet att starta företag. Man vågar helt enkelt inte starta ett företag. Det var inte så länge sedan som en tidigare vd i Svenskt Näringsliv var positiv till den här migrationen utav personer ifrån klansamhällen som står för en stor del, dock inte hela, av den här brottsligheten. Men de kanske har bytt fot. Vi får se det. Det verkar så, ja. Det var hon Lemne som var så väldigt... jag tror det. Jag kanske är felinformerad, men den information jag har fått så ställde hon sig positivt till den här politiken som bedrevs som Reinfeldt började bedriva när han satt som statsminister. Hon talade på ett Rotary-möte och beskrev hur positivt det här var. Det var verkligen så att de låg bakom och tryckte på. Ja, så att ni som är företagare bör nog hålla ett öga på er organisation, men det verkar ju som om er centralorganisation har börjat reagera, vilket är ett gott tecken. En som har reagerat är Per Geijer. Han är säkerhetschef på Svensk Handel. Vi har intervju med honom och även med Fredrik Reinfeldt. Han fick ett uppdrag för att utreda de här säkerhetsfrågorna. Och han sa ju i den intervjun som vi har på vår hemsida att det inte är något större problem i Sverige jämfört med andra nordiska länder. Men det är ju uppenbart att det stämmer helt enkelt inte. Nej, självklart inte. Reinfeldt, han försöker försvara sin sjuka mor. Det är ju han som startade den här utvecklingen som vi nu ser resultatet av. Han har ett mycket stort ansvar för den kriminalitet vi ser i Sverige idag som bara växer. Och politikerna har inte kontroll över läget, det kan vi ju konstatera. Nej, och de här samtalen har ju mer eller mindre brutit samman. Ja, det är ju inte så konstigt. Jag har ju tidigare inslag här på Swebb TV utvecklat varför det inte finns en överhuvudtaget tillstymmelse till chans att en socialdemokratiskt ledd regering ska kunna lösa de här problemen. Därför de hämtar idag en allt större del av sina väljare ifrån de här klansamhällena och kommer därför aldrig någonsin att vilja gå tillräckligt långt i ingripande mot klansamhällena för att kunna stävja den här brottsligheten. De kommer aldrig göra det och de här partisamtalen som nu har brutit samman, de avspeglar just det. Man vill från Socialdemokraterna och Vänsterns sida inte gå tillräckligt långt, så långt som övriga partier har begärt. Och jag tror ändå inte det de Moderaterna till exempel har begärt är på långa vägar tillräckligt för att stävja den här maffiabildningen som vi ser i våra förorter. Och dessutom så är det ju så här också som vi har talat om tidigare att Moderaterna har ju inte tagit avstånd ifrån Reinfeldts agerande. så länge de inte gör det så är de ju på något sätt bundna av det. Va? Ja, alltså Moderaterna har ju ett jätteproblem, trovärdighetsproblem om de inte tar officiellt avstånd från den politik Reinfeldt bedrev under sin regeringsperiod. Men det kanske kommer.
En sak i det här sammanhanget som har en viss betydelse, det var ju att några av de här partiledarna som inte ville vara med i samtalen tog en resa till Israel för att fira Bindefält. De var bjudna på hans 60-årskalas. Men hur ska man ställas till att man ska åka till Israel för att fira födelsedagar? Det är ju väldigt klimatpåverkande. Ja visst, det är väldigt klimatpåverkande. Men så här går det till att när de rika överklassmänniskorna fyller jämnt, då ordnar man såna här fantastiska firationer, ofta genom att charta ett flygplan och hyra hotell och flyga iväg sina vänner till någon exotisk plats. Så att det Bindefält gjorde, det är snarare regel än undantag. Och jag har väldigt svårt att bli upprörd över just det här, därför det här sker hela tiden. Men bara för att det var några politiker med och det var Israel så blev det extra laddat. Och det har även lockat ut en massa judehatare som har kommit med hatiska inlägg på grund av att man åkte till Israel, vilket jag tycker är fullständigt förfärligt. Ja, när vi ändå talar klimat, så det som kom fram här nu, det är ju att Liberalerna, de lägger hinder i vägen nu för snabbtågen, och du har ju tidigare sagt att du tycker snabbtåg är en helt felaktig teknologi för Sverige, så det här kanske är ett steg i rätt riktning, eller vad säger du? Ja, absolut. De här oerhört dyra systemen som snabbtågen utgör, de passar inte i ett glesbefolkat litet land som Sverige, utan det är system som man kan ha i länder som Kina, där man har trafik mellan mångmiljonstäder och man har ett stort trafikunderlag. Där är det säkert en vettig investering. I Sverige är den komplett vansinnig. Och det Liberalerna nu har föreslagit är att man istället lägger pengar på att rusta upp den befintliga järnvägen. Vilket jag tycker är väldigt klokt. Och jag säger också det att man ska inte lägga ner för mycket på järnvägen. Därför järnvägen är en 1800-tals infrastruktur som är extremt sårbar. Det ser vi ju nästan varenda dag i Sverige. Det trillar ner någon kontaktledning någonstans och sen blir det kaos i hela järnvägssystemet. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en partipolitiskt obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya Swish-nummer är 123 535 8692. Vi sa att vi skulle tala om Gretas tal i FN, och vi tänkte göra som vi har gjort tidigare några gånger. Vi tittar på det här och sen stannar vi när vi tycker att vi har någonting att kommentera. Och det är risk att det kommer bli en hel del stopp i det här. You have stolen my dreams, my childhood with your empty words. Alltså när jag ser Greta så det är hjärtskärande. Det är ju ingen tvekan om att hon är fullständigt vettskrämd. Och hennes skräck, den utnyttjas nu fullständigt hänsynslöst av de oerhört stora ekonomiska intressen som driver klimatalarmismen. Jag har ju pekat på det här tidigare, att klimatalarmismen lanserades 1991 av Romklubben inför FNs stora möte i Rio 1992, där man skulle lansera då Agenda 21, som var då globalisternas försök att sjösätta sin globala världsordning. Det är de krafterna som ligger bakom det här. Och Greta har förts fram utav dem. En svensk skolflicka blir inte en världskändis på 2 månader utan vidare, utan att det finns mycket, mycket stora resurser bakom. En sak, hon fick ju alltså inleda det här mötet, det är ju ganska stort. Jo, men hon lanseras nu som världens ledande klimatalarmist och för att visa sin skrämsel. Och här säger hon då att den här generationen hon tillhör har fått sin ungdom förstörd utav de som de menar hon släpper ut koldioxid. Jag skulle vilja säga att visst, jag är helt övertygad om att många i hennes generation har fått sin trygghet och sin uppväxt förstörd av klimatalarmismen. Det är ni klimatalarmister som skrämmer skvättan i små barn.
Jag växte upp i en tid när vi var livrädda för kärnvapenkrig under det kalla kriget. Så jag vet vad det innebär att ligga sömnlös på nätterna och vara livrädd. Och det är självklart så även med Greta. Men det som är orsaken till att hon har hamnat i det här tillståndet, det är klimatalarmismen. Det är de som ständigt predikar överdriven klimatalarmism och att världen ska gå under. Och det har vi nu hört i 50 år har de här människorna hållit på och sagt att vi har 10 år på oss, sen går världen under. Och det där bara rullar vidare och får fortgå. Och hela vårt politiska etablissemang står vid sidan om och applåderar de här totala stolligheterna. De har ju visat att de vet inte vad de pratar om. Ingenting utav det man har förutsagt har ju inträffat. Och tittar man på faktiska observationer så är det ju så att det inträffar ju inte. Vi ser inte det minsta faktiskt observerbara tecken på att vi har den här utvecklingen som alarmisterna pratar om. Utan det hela är bara en stor politisk agenda för att tvinga på oss en världsordning där vissa grupper ska få makten i världen och där man ska kunna beskatta vanligt folk med förevändning att de släpper ut koldioxid som skulle skada klimatet. Tycker du att det finns något skäl för barn att vara oroliga? Nej, jag tycker inte det finns något skäl för barn idag att vara oroliga för just det här. Nej. Det finns inga observerbara tecken. Det kan hända att vi i slutet på det här århundradet har effekter utav de här utsläppen som kommer att vara negativa. Men de hittillsvarande effekterna, vilket vi har pekat på tidigare, de hittillsvarande synbara effekterna av den stigande koldioxidhalten där mänsklighetens förbränning av fossil energi är en bidragande faktor. De hittills observerbara tecknen är bara positiva. Det växer bättre, vi har ett bättre klimat och det finns ingen anledning utgående från faktiska observationer att vara orolig, utan snarare ganska tacksam för att vi har kommit ur den lilla istiden som slutade i mitten på 1800-talet och att vi idag har ett varmare och ett klimat med mer liv och något högre temperatur. Och betydligt mera matproduktion som möjliggör att vi kan vara snart 8 miljarder människor. I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. People are suffering, people are dying, säger hon. Det är faktiskt så att på grund av de här utsläppen av växthusgaser så lever miljontals fler människor idag och kan mätta sina magar som annars skulle ha svultit ihjäl. Människor dör inte. Vi har en kurva över klimatrelaterade eller väderrelaterade dödsfall där vi ser hur de här dödsfallen har minskat dramatiskt under senare decennier. Och att det är en kurva som planar ut på botten. Vi har inga alarmerande fall. I det här så går det från att man för 100 år sedan, 1920, så hade man ungefär 500 000 människor som dog om året. Ja, i en värld där vi hade 2 miljarder invånare. Ja, så det var ju förhållandevis betydligt högre risk. Medan här idag så är man nere på 25 000 snarast. Så det är en 20-ondel. Ja, alltså det här är en myt som odlas av de här klimatalarmisterna och så skrämmer man upp barn som Greta så att de tror att människor håller på att duka under på grund utav klimatförändringar. När det är precis tvärtom. Det är precis tvärtom. Vi har aldrig i människans historia i relativt sett haft så få väderrelaterade dödsfall som vi har idag. Nu är det ju ett barn som säger det här och man kan ju inte fästa allt för stor vikt vid ett någon barn. Måste ju ha skrämt henne med det här. Men om en statsminister skulle säga en sån här sak, då borde det väl rimligen vara straffbart. Nej. Idag kan ju politiker ljuga ju hela tiden. Jag menar, våra ministrar de springer runt och påstår att öknarna breder ut sig fortfarande, vilket de ju inte gör. På grund av den stigande koldioxidhalten så krymper öknarna.
Ja, vi går vidare. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction. Mass extinction, alltså massutrotning. Ja, det är fullständigt otroligt. Även det här måste ju någon ha lurat i Greta. Det är ju faktiskt så att ekosystemet i världen har aldrig i modern tid varit så starkt som det är idag på grund av den ökande växtligheten. Det sagt vill jag säga att det innebär inte att det är problemfritt. För vi har ett antal väldigt allvarliga miljöproblem. Och när det gäller extinction, där det förekommer utrotning av arter, så beror det framförallt på det moderna samhället. Framförallt på det moderna jordbruket med enorma monokulturer med giftanvändning. Det leder till artutrotning. Vindkraftverk över hela världen leder till artutrotning av fåglar, fladdermöss, insekter. Sen ska det också sägas att när det gäller biobränslen så släpper de ut dubbelt så mycket koldioxid som eldning av kol. Dubbelt så mycket. Och då frågar man sig, varför håller vi på med det? Jo, man säger det att det här är förnyelsebart. Jo, men den förnyelsen ska ni veta, upptaget sen utav den här koldioxiden som man hänvisar till, den ligger 50 till 100 år framåt i tiden. Och eftersom ekosystemet kommer att kollapsa redan 2030 om vi inte gör någonting, så bidrar alltså klimatpolitikens förbränning och användning utav så kallade förnyelsebara bränslen starkt till att öka koldioxidutsläpp. Men du sa att det kollapsar 2030, men det är inte din åsikt. Det är ju vad klimatalarmisterna säger, att vi har 10 år på oss. Så de talar emot sig själva hela tiden? Ja, självklart. Det här är ett stort bedrägeri. Ja. Det är rena skojeriet alltihopa. Och väldigt många av världens politiker vet ju det här. Va? Men man spelar med därför man vill inte bli stigmatiserad av de här väldigt starka intressena som ligger bakom klimatskrämselpropagandan. Kan man gå så långt, tycker du, att de politiker idag, för det finns ju några få som ställer sig tveksamma till alltihopa, att det är personer som egentligen är mer hedliga? Ja, absolut. Absolut. Självklart är det så. Om politikerna menade allvar med det här, då skulle man ju satsa stenhårt på de energislag som garanterat minskar koldioxidutsläppen. Men de energislagen lägger vi ju ner i Sverige. Så att det är en fullständigt inkonsekvent politik. Vi avvecklar vår kärnkraft som är det säkraste sättet att dels försörja oss med den el som behövs för omställningen och dels se till att vi har en energiproduktion som är helt koldioxidfri. Ja, vi går vidare. Of economic growth. How dare you? Tror du att, får du en känsla av att hon är så här upprörd? Eller? Ja, jag tror att Greta är äkta innerst inne. Absolut tror jag det. Jag tror hon är vettskrämd. Utan det jag frågar mig, vilka är det som har skrämt upp henne? Och där har ju givetvis hennes föräldrar ett blytungt ansvar. Vi har faktiskt några klipp som vi har visat tidigare, men de kan förtjäna faktiskt att visas igen från FN, där FN har tagit fram unga flickor för att ha den här typen av uppskrämda budskap. Vi kan titta på dem som hastigast. Thank you, Secretary General and leaders, for the opportunity to address this plenary. We, the next generation, demand change. Demand action so that we can have a future. Are you here to save face, or are you here to save us? Coming up here today, I have no hidden agenda. I am fighting for my future. Losing my future is not like losing an election or a few points on the stock market. I am here to speak for all generations to come. Are we even on your list of priorities? I challenge you, please, make your actions reflect your words. Thank you. Okej.
Vi går vidare. Att de senaste 5 åren är de varmaste som hittills uppmätts. Ja, hur ska man förstå det här? Ja, för det första är det ju så att mätning av temperaturen bara ägt rum kanske de 200 sista åren. Och kanske till och med knappt det. Va? De går tillbaka till någon gång på 1800-talet när man har börjat göra ordentliga mätningar. Så det är i klimatsammanhang en oerhört kort period. För det andra är det så att sen alarmisterna tog kommandot i en mängd meteorologiska organisationer runt om i världen, så har man setat och manipulerat de historiska temperaturerna. Det finns väldigt väl belagt att det har gått till på det sättet, och man har dragit ner temperaturerna från 30-talet och sagt att de var mycket lägre än vad som faktiskt mättes upp på 30-talet. Och då kan man konstatera, om man tittar på de faktiskt uppmätta siffrorna som finns kvar på sina håll, så ser man att 30-talet var ungefär lika varmt som nu. Och att vi har en varmare period än vad vi har haft tidigare under de senaste 170 åren. Det beror ju på att för 170 år sedan så gick vi ur en extrem kallperiod som kallades på den tiden för den lilla istiden. Och vi ska komma ihåg att under den lilla istiden så frös både Themsen och Bälten, vilket vi inte har sett under vår livstid. Och när den upphörde, så vilket ju inte berodde på någon aktivitet från människan, utan berodde på de normala fluktuationerna i klimatet som vi alltid haft på jorden. Och den här gången så fick vi en återgång till ett mer normalt klimat, och det gjorde att temperaturen började stiga igen. Och den har sedan mitten på 1800-talet stigit med ungefär 1 grad. Och sen hade vi då en mattningsperiod på 70-talet. Då gick temperaturen ner, och då var ju alarmisterna ute och skrämde med att vi skulle få en ny istid. Vilket vi kommer att få inom överskådlig tid. Men då var det obefogat, för det var ingen akut situation. Och sen när den korta nedkylningsperioden var över, då fick vi en uppvärmning under 90-talet. Som visserligen hickade till när Pinatubo hade sitt storutbrott. Men vi fick en kraftig temperaturstegring under 90-talet som man kan säga avslutades med en El Niño-topp 98. Efter det så planade temperaturutvecklingen ut i stort sett och har kanske stigit någon 10-del, men mycket mer än så är det inte. Och det finns ingenting i faktiska observationer som gör att man behöver känna någon större oro. Det här larmet nu med 5 års varmaste temperaturer, det rimmar ju väl med den här hockeystickkurvan som bevisligen är ett bedrägeri som vi har talat om tidigare. Jo, den var ju ett falsarium. Ja. Och det finns ju, går man tillbaka i historiska dokument, så finns ju dokumenterat att vi tidigare under den här interglacialen som vi befinner oss i mellan olika istider har haft det betydligt varmare. Och den värme vi har idag är på intet sätt exceptionell. Den ger inte möjlighet till vinodlingar här uppe i Sverige av någon betydande omfattning, vilket tidigare värmeperioder har gjort. Så alltihopa är bara en skrämselpropaganda för att promota en politisk agenda. Det har inte med vetenskap att göra överhuvudtaget det här. Jag skulle vilja ta upp det här, det hänvisas ständigt till IPCC. Och då ska vi komma ihåg att i centrum för de här strävandena efter en politisk världsordning som styrs från en enda grupp, så sitter ju FN. Och FN är alltså skapad av globalisterna ursprungligen. Och då tycker man ju, hur kan de ha så stort inflytande? Vi har ju generalförsamling med representanter för alla världens länder och så vidare. Men det man glömmer bort, det är att makten som FN utövar i världen, den utövas inte framförallt ifrån generalförsamling och inte ens från säkerhetsrådet, därför där har man balans. Utan den utövas av 15 stycken FN-organ. Och de som har skapat de här FN-organen och har makt över dem är långt ifrån
några demokratiska församlingar. Världsbanken är helt styrd av USAs oligarker. Likadant IMF, som är de 2 mäktigaste FN-organen. Och vi kan räkna upp det ena FN-organet efter det andra och analysera dem, så ser vi att inflytandet ifrån de här globalistiska kretsarna är väldigt stort. Sen för att promota den här världsordningen så skapade man IPCC 1988. Och IPCC fick alltså mandatet att man skulle undersöka då klimatförändringar beroende på mänskliga aktiviteter. Man fick inte studera andra aktiviteter. Och det är ungefär, om ni tänker er världen som en människokropp istället, att du kommer in till en doktor och känner dig dålig och så mäter doktorn din sänka och konstaterar att du har lite hög sänka, och så får du gå hem och få lite tillhåll. Så kommer du tillbaka på en ny undersökning, då har sänkan stigit ytterligare lite grann. Men doktorn är då förbehållen att han får bara undersöka din mjälte. Men någon annan organ i kroppen får han inte undersöka. Han får bara undersöka den. Och det är precis så IPCC fungerar. Man får alltså bara undersöka en enda orsak till klimatförändringar. Och det är fullständigt absurt om ni tänker efter. Därför jorden har haft våldsamma klimatförändringar under sin historia. Långt innan det ens fanns en enda människa på planeten så har klimatet varierat. Och klimatet varierar alltid. Det är en del av jordens natur. Och det som påverkar klimatet på jorden är vad som händer på solen och vad som händer med jordens bana runt solen och en mängd förhållanden som vi överhuvudtaget aldrig kommer att ha någon som helst makt över. Men de har man inte fått ta hänsyn till i IPCCs arbete, utan arbetet har varit helt förutsatt att det handlar om hur människan påverkar klimatet. Och det innebär att alla klimatförändringar och alla väderfenomen måste förklaras med mänskliga aktiviteter. Och därför är inte IPCC en vetenskapligt organ, utan det är ett politiskt organ. De rapporter IPCC kommer med har ingen som helst vetenskapligt värde, eftersom man inte tittar på de övriga faktorer som också påverkar klimatet. Och jag förnekar inte att människan är med och påverkar klimatet. Det är ingen tvekan om att vi gör det, och det har vi gjort ända sedan vi började hugga ner skogar. Men det finns en rad andra faktorer som har en väldigt stor betydelse för jordens klimat. Och har man inte med dem i ekvationen, då bedriver man inte vetenskap, utan då bedriver man politisk opinionsbildning, och det är precis det handlar om. Mm. Vi har ju tidigare talat om att Palme var aktiv i att dra igång det här, och Bert Bolin som var en svensk meteorologchef. Och det är lite på ett sätt, vi borde känna oss stolta. Vi har både startat den här skrämselpropagandan och nu så håller vi den vid liv. Så att det är uppenbart att Sverige har en stor roll i det här. Sverige har en mycket stor roll. Det började till och med Svante Arrhenius, som var den första som pekar på det här med koldioxidens växthuseffekt. Och för honom var det så att kunde man få koldioxiden att gå upp i atmosfären så skulle jorden få ett bättre klimat. Det var hans uppfattning. Mm. Så han såg det här som något positivt. Sen så mycket riktigt Bert Bolin och Olof Palme spelade en roll. Och Bert Bolin, ska ni veta, han var ju en politiserad forskare. För han satt i kanslihuset hos Olof Palme som vetenskaplig rådgivare. Och tillhörde så att säga Olof Palmes stab och var då starkt politiskt påverkad. Mm. Jag kände honom och jag vill säga att jag respekterade honom som vetenskapsman. Han hade många goda sådana sidor, men han var samtidigt politisk. Ja, den förklaring som har getts var att Palme han ville genomdriva kärnkraftprogrammet och därför behövde man ha den här medvinden. Men jag undrar om då Bert Bolin exempelvis skulle förstå vad det här har lett till idag. Jag fick ett mejl faktiskt från en person som sa: varför ger Greta mig nazivibbar? Och det är ju det här totalitära tänkandet att de till varje pris
vill ha denna överstatlighet som är bortom allt inflytande. Plus att det är dessa mängder av lögner och vilseledanden. Alltså det är inte uteslutet att Palme hade det här motivet, att han ville ha en förevändning för att ställa om energiproduktionen till mer kärnkraft, vilket var lovvärt. Vi vet med säkerhet att Margaret Thatcher hade detsamma. Jag har ju pratat om det tidigare. Hon såg till att skapa det här Hadley Center i USA, eller i Storbritannien, som skulle syssla med klimatforskning för att få argument för att bygga ut kärnkraften. Sen kom hon ju, så småningom såg hon att hon hade liksom tagit en gökunge i boet och såg att den här debatten går åt pipan, så hon så småningom ändrade uppfattning. Men ursprungligen så pushade hon det här för att få en förevändning att bygga ut kärnkraft. Men detta att man låter forskare arbeta och så säger man redan på förhand vad de ska... ni får bara titta på det här. Och jag tror att Elsa Widding har beskrivit också att de här slutsatserna som de ska komma fram till, de är klara redan innan de har gjort sitt jobb klart. Ja, alltså det går till på det här sättet att man har riktiga forskare som levererar in då rapporter om olika komponenter i det här. Men sen då när IPCC producerar sitt slutdokument, då är det en rent politisk process. Det är en politisk förhandling mellan politiker om hur man ska formuleras och så vidare. Och då är det inte vetenskap längre. Jag vill säga att IPCCs rapporter har nästan ingenting med vetenskap att göra. I och med att man håller utanför andra faktorer som kan påverka klimatet. Och de är ju sammanblandade med de här mänskliga faktorerna. Och hur ska man kunna greppa de antropogena mänskliga faktorerna om man inte även studerar de andra faktorerna? Men det är just detta att forskare blir på något sätt förblindade, eller de tillåts inte se en helhet. Det är ju ganska obehagligt. Det är inte riktigt forskningsfusk egentligen, men det är på gränsen. Det är en grov manipulation utav forskningen. Men alltså det här ser vi på många områden inom vetenskapen. Det ska vi komma ihåg. Att vetenskapen blir väldigt lätt korrumperad. Därför den som har rört sig i vetenskapsvärlden vet att prioritet nummer 1 för 99% av alla forskare, det är att få anslag för sin forskning och kunna försörja sig. Och vem är det som beviljar anslag? Jo, det är ofta politiker eller väldigt förmögna människor och deras stiftelser. Det är de som beviljar anslag, och det innebär att forskarvärlden sitter helt i händerna på den politiska och den ekonomiska makten. En sak som har hänt nu i veckan faktiskt, det är ju det att de apatiska barnen har uppmärksammats igen. Och det är ju 2 apatiska barn som idag är vuxna som har trätt fram och sagt varför lät ni detta ske? Jag trodde hela tiden att läkarna skulle sätta stopp. Och i rapport häromdagen så kom en av forskarna som har forskat på det här och trädde fram och förklarade, han kallade det här för ett kulturellt fenomen som uppstår i en viss kulturell kontext. Och det var en så rörig förklaring så det gick inte att förstå. Det krävs en ytterligare förklaringsmodell som ibland brukar kallas för en kultursjukdomsmodell, som innebär i korthet att man en psykosomatisk stressreaktion som får fäste i en speciell kontext. Och någonstans undrar man, kunde han inte få komma fram till att de här föräldrarna, allting är ett stort bedrägeri där barnen är ett verktyg för att få uppehållstillstånd. Men den slutsatsen, den fanns liksom inte med här. Men den vågar man inte dra. Jag menar, en som är beroende utav etablissemanget för sin försörjning kommer ju aldrig någonsin att säga en sån sak. Utan då försöker man med krystade förklaringar för att slippa benämna saker vid deras rätta namn. Men för alla oss som iakttog det här när det pågick så var det fullständigt uppenbart vad som hände. Och det är fruktansvärt. Vi har ju ett program med Thomas Jackson som ju blev väldigt illa behandlad i medierna, och medierna, det var lite grann samma sak där. Det var ju Thomas Geller som blev expert på det här. Han är ingen psykiater eller ens läkare.
Men han blev expert och skulle driva det. Ja, det är som Johan Rockström i det är som klimatfrågan. Johan, så själva idén är att man tillsätter någon som är politiskt styrd, som inte egentligen kan saken, men som har ett genomslag i medierna. Och sen så har man forskare som bara får forska i enlighet med det som de ska forska fram, så att säga. Ja, så är det med IPCC. Nu kom ju IPCC med nya skrämselrapporter här i sin senaste rapport. Den globala uppvärmningen orsakar stora skador på världshaven och i jordens istäckta områden med smältande polarisar och stigande havsnivåer som följd. Och värre kommer det att bli om inte utsläppen av växthusgaser minskar drastiskt, säger IPCC. Det är det gamla vanliga. Vi har ju hört det här nu till leda i flera decennier, att det är värre än vad vi tidigare har trott. Har de sagt så här hela tiden? Ja, de har sagt så här hela tiden. Alltså det är så genomfalskt. Det här är inte vetenskap, det här är politik. Och när det gäller då havsnivåhöjningarna så säger man att de har accelererat. Jag menar, tittar man på faktiska uppmätta havsnivåer så är det fortfarande i princip en linjär kurva sedan mitten på 1800-talet i 170 år. Vi fick faktiskt en kurva från Brest i Frankrike som var väldigt bra, för där ser man hur de har plottat in de olika mätningarna och sen så är det en trendlinje i mitten. Och vi har också gått in på havsdatabasen och kollat att det här stämmer. Så här ser det ut i PSMSLs havsdatabas. Vad säger du om den här kurvan? Hur ska man förstå den utifrån det som de säger här? Nej, man förstår den inte alls. Va? Man påstår då att de senaste decennierna så har havsnivåhöjningen ökat drastiskt. Det har det inte alls gjort. Det är en ganska konstant stigande havsnivå. Den har vi haft i 170 år. Och man kan inte ens se att trendlinjen ändras när man börjar släppa ut koldioxid i stor omfattning efter andra världskriget. Utan det är i stort sett en stadigt stigande havsnivå, men på en nivå som är långt ifrån oroväckande. Och som Lennart Bengtsson i sin bok har pekat på, att det är möjligt att vi i slutet på det här århundradet har kommit en bit på väg och fått högre havsnivåer, men det går så sakta så att samhället har inga som helst svårigheter att anpassa sig till det här utan problem. Här kan man se att går man riktigt långt tillbaka till 1800-talets början, där var det faktiskt så att havsnivån sjönk lite grann. Och det är en följd av det kallare klimat som vi hade då. Det vände omkring 1850. Ja, och sen så fick vi inte koldioxid i någon större utsträckning förrän 100 år senare, alltså vid 50-talet, 1950-talet. Så att det här som de säger går inte att få ihop riktigt. Man skapar ett problem som inte finns överhuvudtaget. Nej. Så du avfärdar det här fullständigt? Det gör jag. Jag känner mig inte det minsta skrämd av det här. Ja, vi går vidare. Om vi inte agerar nu, då kommer vi att se oöverskådliga konsekvenser för århundraden och årtusenden framåt. Och den positiva nyheten som fortfarande finns i rapporten, det är att det är möjligt att begränsa de värsta konsekvenserna för haven och därmed för planeten. Och det här är ju bara försäljning. Hon håller på att sälja in att vi ska höja skatterna. Det är 100 miljarder i energi- och koldioxidskatter, det ska göra nytta. Hela vårt politiska etablissemang håller ju på med det här. Och ska lura pengarna av befolkningen. Och sen är det kanske något parti som inte är lika högljutt i det här, men de protesterar ju inte nämnvärt. Nej, det vågar de inte. Det här är det politiskt korrekta och de officiella politikerna vågar inte ifrågasätta det. Utan det måste vi vanliga medborgare göra. Jag berättade i förra programmet att vi hade kontaktat hennes pressekreterare för att få veta hur mycket alla de här åtgärderna bidrar till en sänkt temperatur eller en stabil havsnivå. Och de kunde naturligtvis inte svara. Och vi har fortfarande inte fått någon svar. Men den frågan är fortfarande aktuell och den kommer vi fortsätta att efterfråga. För att om vi lägger 100 miljarder, ofantliga summor på det här, och man inte kan peka på ett enda resultat, varför ska vi då göra det? Det är ett jättebedrägeri. Alltid, och jag har sagt det tidigare,
ur svenska politisk synvinkel så är det här ett drömscenario för att pungslå medborgarna på skatter. Och då är det så att i den globalistiska världen där vi har fått fria kapitalrörelser över gränserna så kan man inte längre beskatta de rikaste. Men om jag igen tänker på Lövin här, det är inte nog med att hon pekar på att vi har ett jätteproblem, jag har lösningen och ger ni mig pengar så ska jag lösa det här. Men hon negligerar ju helt det faktum att vår betydelse i sammanhanget, den är ju obefintlig närmast. Ja, men den vill hon ju inte prata om, för då kan hon inte motivera de här skatterna. Alltså skatterna som ju är drakoniska, du nämnde 100 miljarder, som drabbar vanliga svenskar idag. De skulle man ju inte kunna ta ut om man inte lyckades inbilla de här människorna att de bidrar på något sätt till en bättre värld. Vilket de ju inte alls gör. Jag menar, det ni gör när ni inte handlar med plastkassar och så vidare är totalt meningslöst. Och det vi nu upplever med den här intensiva klimatpropagandan, det är någon sorts sista desperata ryck ifrån globalisterna att återta initiativet som de håller på att förlora. Va? Och jag tror inte de kommer att klara det, utan så småningom så kommer världen att se helt annorlunda ut. För att, jag menar, här är svenskar då som de öppnar sina plånböcker och säger jag vill vara med och hjälpa till här. Men om de fattar att det här är bara ett geschäft och att de blir grundlurade. Ja, svenska folket som betalar de här skatterna är grundlurade. Och man naggar så att säga välfärdssamhället i kanten hela tiden. Och detta att Löfven kan gå ut och lova ytterligare 4 miljarder till den här FN-fonden när vi har kris i välfärden. Vi kan inte ens ge våra gamla människor på äldreboenden en anständig föda. Och vi har inte personal så vi kan ta hand om dem. Det är en skam utan like. Jag tror att det var allt vi hade att säga för idag. Tack ska du ha. Tack ska du ha själv. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.